så fin man är då. Ja, så fin. Ja. Jag klappar Iggy istället. Hej på dig. Åh, vad fin du är. Ja. Ja, du är så fin. Ja, så fin. Ja. Ja då. Ja, men åh, vad fin. Ja. Ja, så fin kille. Ja, du är ju så fin. Ja. Ja. Åh, så fin. Men kom då. Men kom nu.